God morgon internet. En sak idag ska handla om den här lilla oron som jag känner så fort jag ser att statliga tillsynsmyndigheter, politiker och för den delen polis och rättsväsende ska gå in och reglera teknik. Hur svårt man har att hänga med och hur lätt det är att trampa fel och inte se hela bilden. Och nu är det viktigt att jag försöker inte påstå att jag vet bättre än vad någon annan vet. Men jag kanske har ett lite annat perspektiv på det. Och jag kanske har en lite bredare bas i vissa fall och vissa fall att stå på. Och det är då ett antal händelser som har utlöst detta nu. Det ena är att igår verkade det som att det blev klart här nu. Damberg stod och hade en presentation där han pratade om det här med att installera trojaner och spionprogram i mobiltelefoner. Och det är ju ett sätt då att försöka möta kriminalitetens kommunikation. Tidigare så var det relativt enkelt att telefonavlyssna. Och nu sker då mycket av kommunikationen krypterat istället. Det är i alla fall liksom teorin bakom det här. Och då kan du inte lyssna längre och då installerar du istället en spionprogramvara i telefonen som ska kunna lyssna åt dig. Så att även om du kommunicerar över Signal eller Telegram eller kommande Facebook där allting är egentligen krypterat. Så eftersom du lyssnar i telefonen så ska du ändå kunna plocka upp det här. Och de här spionprogrammen de ska också kunna tända igång kameran och filma. De ska kunna använda mikrofonen utan att du ringer och så vidare. Så det är rätt avancerade spionprogram. Och man kan ju förstå någonstans att det här är ju rättsväsendet. Ett våta dröm att kunna installera det här i de kriminellas telefoner. Det finns ju då ett antal utmaningar med detta. Jag kan säga först att det som är bra det är att det krävs ganska hög, jag tror det är skälig misstanke man har sagt för att du ska få lov att göra det här. Så att det är ungefär samma kriterier som när man pratade telefonavlyssning. Det som är mindre bra det är ju hur allomfattande det här blir. Alltså där den gamla tidens telefonavlyssning bara handlade om att du hörde den kriminelle och den han pratade med så kan du ju här få med väldigt mycket så vi kallar det för collateral damage. Det är en sak som är dålig med det. Vi kan säga så här, listan med saker som är dåliga och problematiska med detta kan göras ganska lång. Vilket bland annat rikspolischefen tydligen har påpekat. Det är många av de remissinstanserna som har tittat på detta som är djupt kritiska. Men den allvarligaste kritiken egentligen, det är två saker tycker jag. Det ena är att frågan är om det här funkar överhuvudtaget. Många som har insyn i hur den här sortens relativt grova kriminella då arbetar säger att de kör ju med burner phones istället. Då. Har de inte gjort innan, alltså engångsmobiltelefoner, sådana här kontantkortstelefoner. Har de inte gjort innan så kommer de ju definitivt att börja göra det nu när de vet att polisen är bemyndigad att installera trojaner i deras telefoner. Och det andra det är risken för att det här ska läcka och att det inte ska liksom fungera bara. Att data, seriös data ska komma på vift här. Och det som gör den misstanken extra intressant är att det sammanfaller med att idag då har gått ut nyhet om att FTC, alltså den amerikanska myndigheten för att hålla koll på kommunikation överhuvudtaget, har förbjudit ett företag att sälja sin produkt och det man kallar för stalkerware. Eller man har utifrån en händelse med ett företag där den här tjänsten och programvaran hackades så att det liksom det läckte ut utanför dem som hade tänkt installera den här för att övervaka sin hustru eller sina barn eller vad, konstig grej överhuvudtaget. Men i alla fall, man har förbjudit den här sortens programvaran utan den får liksom bara lov att installeras i USA då av rättsvårdande myndigheter och sådär. Och det faktum då att man har tagit det här steget, det talar ju om hur osäker den här sortens tjänster är. Alltså hur lätt det är att skiten kommer ut. Och när vi då ändå är i USA och vi tittar på deras idéer om att just nu då styra Facebook så har kongressen nu ett flertal olika aktörer i den amerikanska kongressen har gått samman för att försöka få igenom en lagstiftning som ska tvinga Facebook att öppna upp sitt API. Och igen så är det så här, det här är lite antingen eller. För ena sidan så tycker jag ju det är bra då att man ska öka portabiliteten så att jag kan ta min Facebook-profil och så kan jag flytta den till MySpace istället om jag nu skulle vilja göra det. Och jag är överhuvudtaget en anhängare av öppna API-er. Det som skaver här det är att Facebook har ju haft det tidigare. De
Facebook, jag kan säga innan Cambridge Analytica och det missödet där någon missbrukade Facebooks öppenhet runt sitt data, så var ju Facebook väldigt öppna faktiskt, och det fanns ett öppet API som det byggdes fantastiska tjänster på och så vidare. Men det här trycket runt omkring då, och det här, den här händelsen med Cambridge Analytica, det tvingade ju Facebook och många andra techjättar nu att stänga ner sina API och att begränsa väldigt hårt för att slippa undan den här shitstormen. Och nu då ett par år senare här så har man gått full circle i politiska kretsar och kräver nu att man ska öppna upp. Och jag förstår intentionerna, men det blir liksom, för mig blir det så här väldigt uppenbart att varken Damberg eller FTC eller den amerikanska kongressen är tillräckligt snabba, har tillräcklig energi för att sätta sig in tillräckligt djupt i de här frågorna. Och framförallt så sitter de ju, alla de här aktörerna sitter med agenda som gör att de inte riktigt ser hur det här skulle kunna bli någonting som faktiskt på riktigt ledde till alltings bästa, så att säga. Så att jag är väl tillbaka där igen, att den här libertarianen i mig lite grann så här att vi behöver backa undan så gott vi kan ifrån idén om att försöka begränsa och kontrollera det här. Utan vi ska beivra missbruk. Vi ska hela tiden se till att när någon far illa på riktigt eller någonting går knas på riktigt, då ska vi liksom beivra det här. Men vi måste vara försiktiga med hur vi försöker förbjuda eller begränsa eller styra eller kontrollera konceptuell utveckling som de här techföretagen använder sig av, bedriver. Kommentera gärna, ställ frågor om vad jag egentligen menar och sådär, om det här inte var alldeles glasklart. Jag är som sagt, ja. Det här var en sak idag med mig och Joakim Jardenberg. Det kommer en ny imorgon.